Ja, då har vi Rickard Jomshoff från SD här. Hallå! Hejsan! Varför ska man rösta på er? Ja, det finns väl många anledningar att rösta på Sverigedemokraterna, men vi är ju idag ett stort parti och vi har drivit de andra partierna framför oss. Och i många sakpolitiska frågor så har vi hamnat i en situation, alltså på grund av vårt engagemang, på grund av vår politik så har vi en situation där flera partier närmar sig oss och också har börjat inte bara lyfta samma problem som vi lyfter men också till viss del samma problemlösningar. Och det är klart att vi har ju en stor chans här nu att faktiskt sitta i en regering eller någon form av regeringsunderlag efter valet. Och det är ju en förutsättning för att man ska kunna inte bara stå vid sidan av och peka på problemen utan också få en rimlig chans att påverka politiken och driva den i en viss riktning. Och det... Hur kommer det sig att ni under de senare åren har svängt i vissa frågor? Jag tänker framförallt kanske på de som rör svensk självständighet med EU och NATO. Jag tycker inte att vi har svängt. När det gäller EU-frågan så är jag precis lika EU-kritisk idag som jag har varit de senaste 25 åren. Det handlar ju snarare om en anpassning till verkligheten. Om man tittar på den svenska folkopinionen idag så är det tyvärr så att det finns ett väldigt litet stöd för att gå den riktningen som vi kanske skulle vilja göra. Det vill säga om man skulle företräda ett utträde ur EU. Det skulle snarare innebära om man kör den linjen att vi skulle riskera att tappa väldigt många väljare. Vilket i sin tur innebär att vi skulle förlora möjligheten att faktiskt få bukt med massinvandringen, mångkulturalismen, islamiseringen i Sverige. Och vi har dessutom en situation där partier som står oss nära, både om vi tittar på Dansk Folkeparti i Danmark eller Sannfinländarna i Finland, så har de svängt i frågan och företräder idag en linje som i mångt och mycket innebär att man vill försöka påverka EU inifrån. Jag säger inte att det är lätt, men det är inte lätt heller att driva en fråga som saknar folkligt stöd, utan jag vill påstå att det är klart att EU-frågan fortfarande är viktig. Den är oerhört viktig. Det handlar om att vara självbestämmande. Men någonstans så är frågan om massinvandring, mångkulturalism, islamisering mycket, mycket viktigare. Och man måste också som parti ibland kunna förhålla sig till verkligheten. Det är en sak att stå vid sidan av, peka finger och säga att alla andra har fel. Det är en helt annan sak när man faktiskt står inför en situation där man kan sitta en regering kanske och påverka politiken på riktigt. Så att jag tycker inte att vi har svängt. Vi är fortfarande kritiska men vi anpassar oss till verkligheten och folkopinionen. Hur gör ni för att nå ut till de här väljarna? Ja, det är väl en jättebra fråga. Vi gör allt vi kan för att försöka nå ut. Dels till våra egna medlemmar naturligtvis men också till sympatisörer och människor runt om i Sverige som delar vår inställning i många sakpolitiska frågor. Det gör vi genom olika debatter, genom utskick, genom att synas på gator och torg. Så att vi gör allt vi kan för att nå ut. Och det är inte alltid så lätt, men man får göra vad man kan. Och det är ju så också problemet. Det är ju dessutom att det är klart att vi har lättare idag att nå ut i media. Vi behandlas ju faktiskt i det stora hela förhållandevis väl. Men det är ju tyvärr också så att just om man pratar EU-frågan så hade jag ju önskat att media i Sverige kanske var bättre på att belysa den debatt och den diskussion som ändå finns i EU-parlamentet. Och jag vill ju påstå att våra ledamöter i parlamentet gör ett väldigt bra arbete. Men tyvärr så når det ju inte hela vägen ut alltid just för att det finns ingen levande debatt i den frågan idag, vilket är beklagligt. Men vi gör allt vi kan för att nå ut och nu är det valrörelse så att vi är många som är ute och krigar nu och försöker sprida vårt budskap. Hur många mandat tror du att ni får? Menar du jag tänker framförallt på riksdagsvalet. Ja, det är en jättebra fråga. Det ser ju bra ut i opinionsundersökningarna just nu och vi går ju framåt i flera mätningar och jag tror och hoppas att vi skulle kunna nå över 70 kanske. Har vi tur närmare 80. Vilket skulle vara en enorm framgång och en enorm styrka för oss. Och det är också viktigt naturligtvis att ju större vi blir desto större chans har vi också att få igenom väldigt mycket av vår politik. Så att det är viktigt att man röstar på Sverigedemokraterna just för den sakens skull. Men vi bör gå framåt och jag gissar på 70, kanske 80 mandat. Hur ser nästa regering ut tror du? Vi har ju två partier primärt som har närmat sig Sverigedemokraterna idag. Det är ju Moderaterna och Kristdemokraterna. De har inte gjort det fullt ut. Men
i en hel del sakpolitiska frågor så ligger vi ändå ganska nära varandra. Och jag hade ju gärna sett en regering ledd av Sverigedemokraterna där Moderaterna och Kristdemokraterna också ingår. Men det återstår ju att se om vi kan nå så långt. Vi har ju varit väldigt noga också med att påpeka det viktigaste just nu. Det är klart att vi vill sitta i regeringen. Det är klart att vi vill få igenom så mycket som det bara går. Men det är primärt sakpolitiken som måste förändras. Och det är primärt sakpolitiken som måste drivas i en annan riktning. Jag menar, Sverige befinner sig i ett väldigt, väldigt allvarligt läge. Inte minst om man tittar på just den skada som massinvandringen de senaste 20, kanske 30 åren har åsamkat Sverige. Och det är där primärt vi måste få till en förändring. Men också i kriminalpolitiken, trygghetsfrågor och så vidare. Så att ju större vi blir, desto större chans att vi kan påverka också politiken i många avgörande frågor. Mm. Så att, ja. För demografin och massinvandringen har ju länge varit en av era hjärtefrågor, eller kanske alltid. Ja, det är det. Ja, det är det. Det är fortfarande så, ja. Ja, när tror du att den demografiska utvecklingen kan komma att vändas i Sverige? Ja, så fort som möjligt naturligtvis. Och problemet idag är ju att vi är ett stort parti och vi kanske når över 20% i valet här om några dagar, vilket vore helt fantastiskt. Och jag är övertygad om att våra väljare är övertygade om att den här förändringen behövs. Nu har vi då en situation där vi dessutom också måste försöka övertyga framförallt då Moderaterna och Kristdemokraterna och deras väljare och sympatisörer om att vi har rätt och att det är den här politiken som måste till. Och det är ingen lätt uppgift. För att ensamma kan inte vi göra någonting. Och det är klart att det finns, alltså, det är klart man kan stå vid sidan av och peka finger och säga att alla andra har fel. Självklart. Men det leder ingenstans. Det förändrar inte politiken någonting överhuvudtaget. Utan nu måste vi då försöka få till den här regeringen. Och då ska vi också försöka förändra den syn som även väljarna i Moderaterna och Kristdemokraterna har. Jag vet att väldigt många av deras väljare och medlemmar håller med oss. De tycker som vi gör. Men alla gör det inte. Och det innebär att både Moderaterna och Kristdemokraterna är dessutom tvungna att ta hänsyn till respektive partis interna opinion. Så det här är ingen lätt uppgift. Så att, men vi ska göra allt vi kan. Vi ska göra allt vi kan för att vara tydliga med vad vi vill och försöka verkligen förklara behovet av att gå i en viss riktning. Vi måste försöka och jag är ändå ganska hoppfull att har det gått i våra grannländer? Jag menar det är ändå så att om vi tittar på Norden primärt så är ju Sverige ett extremt exempel i många avseenden och om till och med Socialdemokraterna i Danmark kan gå ut och lyfta fram frågor på ett sätt som vi gör här i Sverige så måste vi kunna övertyga Moderaterna och Kristdemokraterna om att vi behöver gå i en annan riktning. Så att förhoppningsvis så kan vi få stopp på det här ganska snart och vi har ju också pekat på under en lång tid att vi till exempel behöver en nollvision för asylmottagande och det är jätteviktigt. Och det är klart att det kanske blir svårt att övertyga Kristdemokraterna om det men vi måste försöka. Vi kommer göra allt vi kan för att försöka. Det är oerhört viktiga frågor. Hur långt är ni beredda att kompromissa för att kunna samarbeta med andra partier? Det är en jättebra fråga. För att det är också någonting som jag och säkert många av mig tänker på många gånger. För att står vi vid sidan av så kan vi förmodligen inte påverka någonting alls. Och då är ju frågan, är det bättre att ta några få steg i rätt riktning än inga steg alls? Ja, det kanske det är. Men det är ju inte tillräckligt. Så att, och vi kommer ju aldrig kompromissa om våra kärnfrågor. Alltså invandringspolitiken, islamiseringen, trygghetsfrågor, kriminalpolitiken, välfärdsfrågor. Vi har ju väldigt starka åsikter i många frågor. Men samtidigt, några få steg i en viss riktning, i rätt riktning är bättre än ingenting alls. Så det där, det ska bli väldigt intressant om vi hamnar i den situationen att vi också ska försöka då förhandla om att oavsett om vi ingår aktivt i en regering eller om vi är ett stödparti i en regering så ska det bli mycket intressant att sätta sig ner och förhandla. Så att jag vill ju inte kompromissa överhuvudtaget om jag ska vara riktigt ärlig. Men som sagt, några få steg är bättre än inga alls och det återstår ju att se hur långt vi kan pusha de andra partierna att gå. Det ska bli väldigt, väldigt intressant och spännande faktiskt.